För några veckor sedan när det snackades om nyval så fick jag den här artikeln skickad till mig där några centerpartister och kristdemokrater föreslog att man faktiskt kunde samarbeta med SD genom att göra vissa kompromisser. Sverige, med 2% av EUs befolkning, tar emot 15% av de till EU ankommande flyktingarna. Under 10-årsperioden 2004 och 2013 beviljades cirka 500 000 asylsökande och anhöriga uppehållstillstånd i Sverige. Av dessa var 160 000 asylsökande och 340 000 anhöriga. Av den senare gruppen var knappt 70 000 anhöriga till flyktingar och andra skyddsbehövande. Man skulle kunna minska invandringen rätt mycket och fortfarande ta emot alla flyktingar som flyr för sina liv. Man skulle även kunna pressa andra länder till att ta emot fler invandrare så att fördelningen blir lite jämnare. För det är ganska absurt hur mycket invandrare Sverige tar emot i jämförelse med andra länder. Kolla på den där statistiken och begrunda verkligheten lite grann här. Sen är det även så att Migrationsverket är ganska katastrofalt, vilket den här artikeln av magasinet Nio visar ganska bra. Där anställda på Migrationsverket berättar bland annat hur man i stort sett skiter i att göra ordentliga kontroller och släpper igenom lite vem som helst. Jag citerar: "Många som kommer till Sverige idag är inte från Syrien. De är från Storbritannien, Spanien, Italien, Turkiet, där de har levt i många år. De bryr sig inte ens om att dölja sin London-accent när de pratar med oss. Alla vet om det, men det är ingen som vågar göra något åt det", säger Inger. "Det påverkar inte heller ens trovärdighet negativt om man saknar ID-handlingar eller ens om man har falska handlingar. I synnerhet falska handlingar kan man tycka borde påverka Migrationsverkets bedömning. Men det gör alltså inte det." Och det här är bara toppen av isberget när det kommer till vad som beskrivs i artikeln. Jag skulle verkligen rekommendera att du läser den. Men kort sagt, man hade kunnat minska invandringen rätt mycket och ändå ta emot alla som har flytt för sina liv och verkligen måste bo här av ren livsnödvändighet. Inte lyxsökare, utan flyktingar i ordets sanna bemärkelse. Men istället för att göra detta, istället för att föra en dialog med det enda riksdagspartiet som tycker att man ska minska invandringen, så gör man decemberuppgörelsen. För de som inte vet vad den går ut på, så handlar det i stort sett om att en minoritetsregering ska kunna styra utan att ha stöd från resten av riksdagen. Innan har det varit så att om de rödgröna vill få igenom sin politik så måste de ha stöd för sin budget från en majoritet av riksdagen. Så om alliansen röstar ja till deras budget men SD röstar nej, så kan de rödgröna fortfarande genomföra sin politik. Det som har hänt nu för några veckor sedan är att SD och alliansen båda röstade nej till de rödgrönas förslag. Så Stefan Löfven fick inget stöd för att kunna genomföra sin politik och då utlystes ett extra val. Och när SD sa att de skulle fälla varenda regering som vill verka för en ökad invandring, så fick alla andra partier panik och alliansen bestämde sig för att fullständigt skita i sin egen politik och sina egna värderingar för att istället gå ihop med de rödgröna bara för att stänga ut SD. Herre jävlar, det känns som att jag beskriver ett avsnitt av Gossip Girl här. Och jag vet vad du tänker nu. Hur fan vet du hur ett avsnitt av Gossip Girl ser ut? Vilken jävla tur att jag inte behöver svara på dina jävla frågor. Jag kan bara låtsas som att jag inte läser varenda kommentar jag får. Men okej. Hela idén med decemberavtalet är att man ska kunna styra i minoritet utan att ha en majoritet av folkvalda politiker på sin sida. Vad är då ens poängen med att kalla vårt samhälle för en demokrati om folkets röster inte ens räknas? Stefan Löfven sa att Socialdemokraterna inte tänker samtala med SD för att 87% har inte röstat för en mer restriktiv invandringspolitik. Men 44% av Sveriges befolkning tycker att vi har tagit emot för många invandrare. Så nog fan är det fler än 13% som vill ha en mer restriktiv invandringspolitik. Och jag kan tänka mig att en stor del i varför SD blivit större över åren
är för att de är det enda partiet i hela riksdagen som överhuvudtaget vill minska invandringen. Och när fler och fler människor inser att de övriga partierna inte har några som helst planer på att minska invandringen, inte ens med 10%, då vänder de sig till SD. För det är det enda alternativet de har. Och den enda riktiga protesten de kan göra. Det finns ingen poäng med att rösta blankt ifall du är missnöjd med det politiska läget, för en blank röst skiter politikerna i. SD är ett parti som finns på riktigt och kan göra riktiga förändringar. Och det går inte att ignorera det på samma sätt som man ignorerar en blank röst. Så det är precis vad folk kommer missnöjesrösta på ifall de är trötta på allt skitsnack om att öppna våra hjärtan och låt invandrarna bo i skogen, som Reinfeldt sa. Det enda som har hänt här är att vår regering har uppvisat förakt mot demokrati. De stänger ute ett folkvalt parti från inflytande bara så att de ska kunna fortsätta hålla igång sin ansvarslösa invandringspolitik. Våra makthavare skiter i det parlamentariska läget som folket har röstat fram. Det är vad som har hänt här. De har bestämt sig för att demonstrera att de inte bryr sig om någon annans åsikter än sina egna. Deras personliga vendetta mot SD är till och med viktigare än vad deras egna väljare tycker. 57% av alliansens väljare tycker att partierna ska samarbeta med SD i frågor där man tycker lika. Men partierna vägrar att göra detta. Allianspolitikerna representerar inte ens sina egna väljare. Det är väldigt många moderater som är förbannade nu på grund av decemberavtalet, och av väldigt god anledning. De röstade på Moderaterna, men de röstade egentligen på Socialdemokraterna. Den raka motsatsen av vad det var de ville köpa. Nu har miljoner alliansväljare fått se att deras röster i valet inte betydde någonting. Och allt det här bara för att man inte ens vill samtala med SD. Trots att SD har vissa bra poänger. Och det ska man kunna säga utan att folk får för sig att man helt plötsligt köper hela deras politik in i varenda lilla minsta detalj. Kort sagt, det enda man har lyckats åstadkomma här är ett politiskt klimat där man inte ens behöver bemöta sina meningsmotståndare. Och det här tycker på fullt allvar våra sjuklöverpolitiker är en succé. De tycker att de har räddat Sverige nu. Det är patetiskt. De har ingen som helst respekt för konversation och det intellektuella utbytet mellan människor. Decemberuppgörelsen betyder egentligen bara en sak. Den nuvarande invandringspolitiken kommer att fortsätta ihop med alla olika problem som medföljer. Vår regering tycker att det är så viktigt att stänga ut SD så att de inte ens bryr sig om någonting annat. Och nu har de gjort det väldigt klart och tydligt. Om du vill förändra invandringspolitiken så är det enda valet du har att rösta på SD och göra dem så stora så att det här gänget med övriga riksdagspartier helt enkelt inte kan komma åt dem. Och det kan du tacka Stefan Löfven för. Det kan du tacka alliansen för. Det är inte någon annans fel att det ser ut på det här viset. Sjuklöverpolitikerna har gjort det politiska klimatet så fruktansvärt absurt så att det nu inte ens handlar om ifall du håller med SDs politik eller inte. De har gjort så att allting bara handlar om en enda fråga. Vill du minska invandringen eller inte? Och ifall du vill minska invandringen så finns det bara ett parti som du kan rösta på för att skicka en signal. Och det är inte riktigt en bra sak. Vad är det Stefan Löfven har lovat det svenska folket de senaste månaderna? Jag avgår om min budget faller. Jag kommer utlysa nyval. Jag ska aldrig regera med en alliansbudget. Stefan Löfven är arketypen av en politiker.
Han är en lögnaktig rövslickare som lovar precis vad som helst. Men sen när det kommer till kritan så skiter han i alla sina löften bara för att se efter sitt eget arsle. Om du frågar mig så tycker jag att folket förtjänar en högre klass av politiker.